Jag sitter här och har pratat med Erik och Senat Eriksen. Det är ju en dokumentär som heter Rebellkirurgen som är gjord av Erik Gandini, som är smått fantastiskt hur man på ett sjukhus kan hjälpa människor under väldigt primitiva omständigheter. Och vi ska säga att ni var där i 10 år, så att ni var där under lång tid. Och då bjöd jag in Björn Brage, som kanske är känd från SVT som den arga doktorn, som har varit arg på byråkrati där patienten hamnar mellan stolarna. För både Erik och Senat säger ju att... Erik säger till och med att han har slutat, för det är inget kul längre, för att man bara håller på med byråkrati istället för patienter. Känner du igen dig? Absolut. Erik borde få välkommen till privatvården, tycker jag. För där får man jobba så länge man har kraft och ork. Men varför har det blivit så här? Vi har fantastiska sjukhus med utrustning och moderniteter. Man brukar säga att det är en kris i svensk sjukvård. Det håller jag inte riktigt med om faktiskt. Det finns stora bekymmer, väntetider. Jag tror att det är väldigt högfärdiga ifall vi inte tror att vi kan lära någonting av Etiopien. Eller Danmark. Eller Tyskland. Varje svensk doktor borde få chansen att arbeta någonstans. Och vad är det de kan som inte vi kan? De kan organisera det så att vården är närmare doktorn och sköterskorna och vårdpersonalen. Så att det inte är det här avståndet med regler och administration emellan. Mm. I Danmark så är ju patienterna mest nöjda i Europa. Men allmänläkaren där tar emot 50% fler patienter per dag än vad den svenska doktorn gör. Mm. Och tyska läkare tar emot ytterligare 50% fler. Mm. Med samma ersättningar och samma villkor i övrigt, men närmare patient. För det är ju det som ni har tyckt så mycket om när ni har varit ute och jobbat utomlands i Etiopien. Att man har sån närhet till människorna där, som patienterna. Det är bara jag och patienten. Det finns ingen koordinator eller något annat emellan oss. Det är jag själv som bestämmer. Där sitter inte någon och administrerar och styr min vardag som man gör här i Sverige. Mm. Och jag blev så glad när du sa att vi kan lära oss av Etiopien, för det finns alltså inte det begreppet här hemma att man ska kunna lära sig något av Afrika, men det kan vi. Mm. Jag läste precis nu att Stockholms landsting ska ösa ut en halv miljard extra för att koordinera vårdkören i Stockholm. Och det är fullständigt meningslöst, för det är bara att slänga ut ett stort svart hål. Det är inte de åtgärder som behövs. För det saknas inte personal och läkare och resurser? Det finns det, men... Det är så dåligt organiserat och ineffektivt. I Etiopien var jag ensam kirurg och ibland ensam läkare på sjukhuset. Vi hade ingen väntelista. Mm. Jag såg patienten. Nästa morgon var de på operationsprogrammet. Mm. Det var effektivt. Man skulle organisera och lära sig lite från Afrika. Mm. Och det här har man ju hört så länge, att det är så här. Byråkratiskt, omständligt. Eller tycker du att det har försämrats ytterligare? Det försämras hela tiden. Varje år så ökar vi ju kostnaden för sjukvården med 5–10 miljarder. Så det är inte så att det är brist på pengar och det är inte brist på personal. Men det är brist på närhet och ansvar. Mm. Och det är det som saknas. Mm. Man har tagit bort patientansvariga läkare. Det ansågs inte vara tillräckligt ens möjligt att upprätthålla. Och om jag får prostatacancer, vilket jag faktiskt har haft, då får jag min operation dagen efter i Tyskland. Och i alla utvecklade europeiska länder, utom i Sverige, där får jag vänta och vänta och vänta medan den här tumören växer. 30 dagar, 90 dagar, det står 140 000 människor i kö i Sverige och 45 000 har väntat mer än 90 dagar. Vad händer med den tumören under tiden? Men menar ni att det finns tillräckligt med vårdpersonal? För man talar alltid om en brist. Tänk så här. Vårdkön, det är ju inte så att vårdkön den bara växer och växer och växer. Man har en vårdkö, kanske på 3 månader, 6 månader. Och den knuffar man framför sig hela tiden. Varför? Det är ju ungefär som man knuffar snö framför sig, framför sig. Det skulle ju gå bara att ta bort den här väntlisten och så operera dem. För, alltså, den behövs inte. De blir ju sämre under tiden. Ja. Det blir svårare och svårare. Och du som jobbar på vårdcentralen, ja, det är här. Ser du samma sak där? Eller är det en större närhet där? Eller? Nej, men vi har också en kö som ska till, alltså en åtgärdskö som ska till någon doktor som ska titta på dem. Mm. Men det är ju inte alltid vi har tillräckligt med doktorer som kan se dem. Så det ökar ju där också. Mm. Så det är ju precis samma sak. Och där sak. Har ni inhyrda läkare ofta? Ja. Mm. Nu på min vårdcentral så blir det bättre, men vi har haft hyrdoktorer i lång tid. Det blir ju också väldigt märkligt om man läkare slutar
för att de inte vill jobba under de här omständigheterna, så kommer de tillbaka som inhyrda läkare och kan bestämma över sin tid och sitt arbete på ett annat sätt. Det känns som en moment 22 det här. Ja, men det är ju andra sidan enkla lösningar. Det är ju bara att bygga upp mindre självstyrande enheter där vårdprofessionen har ett eget inflytande. Jag är mitt i en sån process med vår klinik och det fungerar utmärkt. Kan du ge köerna försvinner. Hur då? Genom att man bygger upp sin klinik så man ser till att man träffar patienten tidigt och gör en bedömning och gör det mest akuta. Och sen behöver man inte några köer. Det blir bara sämre av köer. Du blir sämre. Bemötandet blir sämre. Det blir svårare. Det låter som Etiopien lite grann. Ja, inte bara Etiopien. Jag har faktiskt jobbat också i Norge lite. Och jag kom på ett litet sjukhus. Och där hade jag en almanacka i fickan. Och när patienterna då kom och jag bestämde att du ska opereras, så frågade jag, när vill du opereras? Ja, så hurtigt som möjligt. Och då tog jag fram almanackan och sa, jag var på torsdag. Ja, grejt. Och varför ska det gå genom en koordinator på mottagningen till en annan koordinator på operation till en tredje koordinator? Det behövs inte. Så enkelt är det. Och nu sätter man upp dem och så ringer man och kallar eller skickar byt. Du har fått tid för operation. Då passar det inte, för då har de 50 års kalas. Eller de är döda. Eller de har blivit friska eller något annat. Så det är mycket enklare. Ha en almanack i fickan, ge dem operationstid. Med en gång. Jag älskar att vara narkosläkare åt dig. Vi kanske ska jobba ihop kanske. Ja. Jag vet att du längtar tillbaka. Ja. Till Etiopien, för du har ditt hjärta kvar där. Ja, låter det som. Ja. Men det är inte aktuellt att åka tillbaka och jobba där? Inte just nu, nej. Nej. Nej, men man ska aldrig säga. Nej, man ska aldrig säga. Men ni kanske ska jobba ihop då. Ja, det skulle vara roligt. Det har gått så långt att du istället, du är en skicklig kirurg och så har du valt att börja en musikutbildning istället på äldre dag. Ja, det var så att min kära hustru, hon såg ju att jag mådde inte bra. Nej. Och då sa hon, varför söker du inte in på musiklinjen? Och då sökte jag in på Sammenbygdens folkhögskola i Tranås. Mycket bra skola. Där går jag nu på tredje året som elev på. Och lär dig några instrument? Jag spelar trumpet. Trumpet. Och det är musikhögskolan, Sammenbygdens folkhögskola, är väldigt bra. Jag har lovat, förstår du, jag har fått be om tillstånd från läraren att få ledigt så jag kunde vara med i programmet. Och han sa på ett villkor, om du nämner Sammenbygdens folkhögskola tre gånger. Och nu har jag gjort det tre gånger. Förlåt, ja. Är han gladare nu? Ja, mycket. Om att spela trumpet. Absolut. Ja, nu går han. Ja, vi får se vad det blir för samtal mellan er.